känd. Hallå. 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 Hur känns det? Säg hallå. Säg något. Oj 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 oj. Hur bra det är. Sånt här kan väl inte hända. Va? Oj oj. Kan ta... Nej, det här är inte sant. Det här är inte sant. Jo, men det är sant. Nej, nej, nej. Det är sant. Nej, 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 nej. Äcklig.